Måndag, det innebär att det är dags att komma ifrån med vår egen träningscoach, och han heter ju... Paolo Roberto, som man säger själv, Sveriges mest ödmjuka italienare, tycker jag är roligt. Och är här varje måndag och kör hårt med er tittare som har hört av er till oss för att ni vill vara med och träna. Så här har det sett ut i studion tidigare. Varför, Paolo, jobbar vi med det här komiform? Fyra försöker bygga liksom den långsiktiga hälsan. Träna för att må bra, inte för att se bra ut. Att älska sin kropp, så kommer kroppen älska dig tillbaka. Det handlar inte om hur du ser ut, utan hur du mår. Mm. Hälsa har vi fokus på. Och du har ju haft några tittare här som du har drillat. Ja. En av dem är ju Marie som var här förra veckan. Och vi tänkte att du ska framförallt ringa upp henne och kika hur det har gått. Ja, får vi höra då. Marie, är du där? Nej. Vi får ropa högre. Ta ditt gamla... Marie! Jag hör dig! Ja, jag hör dig. Hur går det för dig? Jag ligger på sjukan nu, för du höll ju på att ha ihjäl mig sist. Nej, hur går det för dig? Ligger du på sjukan? Jag tränar på. Det är jättebra. Alltså. Det är kanonbra att få lite tips och grejer och sådär. Så att jag är duktig. Ja, men det tar ju tid liksom att få den riktiga förändringen. Så håll i. Kom ihåg att det är ett långsiktigt projekt där. Det har ett startdatum, men ingen slutdatum. Utan se till att du sköter det här varje dag. Jajamän, jag ska kämpa på. Är du singel fortfarande? Lägg av. Det har jag inte sagt att jag är. Nej, precis. Titta nu, Marie, så ska du få träffa någon annan ny som vill träna med Paolo, som kanske också är singel. Ja, ja, det ska vi göra. Marie, stort lycka till med övningarna. Och vi ska säga det också, att om ni tittar där hemma och ni vill komma hit och träna med Paolo och komma till form, så ska ni mejla in till oss till komiform@tv4.se, så kan ni få komma hit och svettas. En som har gjort det är dagens gäst. Är du redo, Paolo? Jag är född redo. Ta fram den stora klappen för din motståndare idag, Josefin Nilsson. Välkommen! Välkommen! Härligt! Du är redo. Hej Josefin, välkommen. Tack. Vad är det du vill komma för? Vad är din grej med träning? Har svårt för att hitta tid. Jobbar väldigt obekväm med arbetstider. Och då blir det lätt att antingen de passen som jag vill gå på gymmet inte... Ja, att de är slut. Du slår upp ordet obekväma arbetstider i ordboken, är en bild på mig. Så är det. Men jag driver 13 företag, jag har 200. Alltså träna, det går att göra kort. Ja. Grejen är så här, du vet, man får så otroligt mycket positiva effekter. Och det som är viktigt är konditionen. Det gör att du sover bättre, 4 kilometer löpning stimulerar lika mycket serotoninproduktion som ett Prozac-piller. Du blir mer produktiv, du sover bättre. Allt detta händer när man konditionstränar. Och det kommer väldigt mycket ny forskning som visar att det behöver inte ta tid. Okay. 11 minuter högintensivt är egentligen som 45 minuter löpning. Plus att du får liksom muskelkoordination på köpet. Så vi ska göra ett litet pass. 3 övningar ska du få av mig. Du ser hyfsat tränad ut. Nej. Jo. Vad skrattar du åt? Förlåt. Hon är ju supertränare. Supertränare. Men vad heter det? Så du ska få ett pass. Vi kommer visa 3 av övningarna här. De andra 2 finns på webben, så får ni ett helt pass. Och börja med 7 minuter. Sen 11 minuter, då får man hela effekten. 15 minuter, så får man ett grymt pass. Och det är helt överlägset när det gäller kondition, motorik, allt detta. Så vi börjar med övning nummer 1. Ja. Burpees, vet du vad det är? Ja. Men det här, vad suckar ni för? Det här är kungen av övningar. Men det här är med en liten twist. Ja. Så kolla, lågt här. Aldrig, arslet ska alltid vara så här. Ja. 90 grader. Och så ner, där. Tillbaka, där. Okej. Okay. Får se. Ge mig 3, kom igen. Bra. Ja. Ner med arslet, kom igen. Bra. Bra. Snyggt, Josefin. Jättebra övning. Vad de här övningarna gör när man hoppar fram och tillbaka, det är att du bygger nervkommunikation. Det är en superviktig grej som man aldrig pratar om träning. För när man trampar snett och sånt där, det är viktigt att ha ett liksom signalsystem som funkar. Och det är att gå och träna biceps liksom på gymmet. Hur ofta gör man så här i livet? Typ aldrig, förutom på gymmet. Nummer 2, Borsov. Ja. Hatar Borsov, jag vet inte vem man är. Men den här är sjukt vidrig. Så, där. Yes, give it to me. Bra, högt hopp upp. Hur många gör man av den här, Paolo? Bra. Man gör låga burpees 5,
Fem sådana tider. Ja, det räcker. Så jag glömde bort det där. Bra. Alltså, grejen med det här är att vi bygger ett pass. Mm. Alltså, så man gör de här fem övningarna, tre som visar, de andra två som finns på webben. Och så håller man igång. Så att man växlar med de här. Och då är det 7, 11 eller 15 minuter. Ja, just det. Så börja på 7, upp på 11. 7 minuter. Och det är så här, men jag har inte tid att träna. Jag säger det är liksom vuxenvarianten av att liksom hunden åt upp min hemläxa. Du har 15 minuter. Du har 15 minuter, så är det. Nästa övning, ner. Kom igen, ner med mig. Så. Och nu, du är stark så du orkar nog den här. Ner. Och så sparkar ut. Upp. Ner. Där. Du är ner hela vägen alltså. Jag är ner hela vägen. Nu hör jag att du är gotländska. Ja, superbra. Vad den här gör? Vad den här gör, superviktig grej, det är att den bygger liksom hela liksom, du bygger styrka här, men du bygger också liksom signaler i hela kroppen, just den här vridningsgrejen. Allt när det gäller styrka kommer härifrån. Är man stark här blir man stark i allt. Golfslaget, tennisslaget, löpningen, allt sitter här. Men det är rätt hög nivå på de här övningarna. Ja, och grejen är så här, bollstavhopp går att göra, men inte lika högt. Det här orkar alla. Mm. Så. Det går att göra en vanlig armhävning bara. Så, där. Så skiter i den här sparken. Runt det där, ja. Och burpees, orkar alla? Ja, det är jobbigt. Det här är också en burpee. Så kommer det se ut efter 15 minuter. För återigen, träning, det är aldrig enkelt. Det kan vara kort men inte enkelt. Det är hela grejen här. Man måste upp i pulsen. Mm. Du vet att vi kommer ha ögonen på dig nu och följa upp det här. Precis, så det är nära. Jag vet var du bor. Ja. Ja. Vad känner du kring det här? Vad tror du? Nej, men skitbra. Men ska man göra om de här i... De fem övningarna, så jävla snabbt orkar, okay. Utan att förlora teknik. Det är 7 minuter liksom från A till Ö, du kör de 7 minuterna. Ja, hela tiden. När du börjar, och grejen är att när du har det här passet så kan du skriva ner hur många varv du orkar på 15 minuter. Mm. Och sen så kan du se hur liksom du får utvecklingen. Mm. För du kommer bli starkare, du kommer orka bättre. Och du kommer att komma tillbaka och få berätta. Ja. Tack för idag. Vi ska summera, för det är inte första gången Paolo kommer hit och har ett förändringsord de här måndagarna. Det finns några stycken. Vi har kört med vatten, vi har kört med stå upp, vi har kört med stretch och vi har kört med äggklocka. Förändringsordet. Ja. Och idag är det plan. Där kom det. Det börjar funka. Jag vill att det ska komma bättre. Men så här, du vet, ett mål utan en plan är bara en dröm. Så är det. Därför måste man sätta sig ner och göra en plan. Så här, du skriver, idag ska jag träna 15 minuter. Då tränar man 15 minuter. Mm. Så är det. Man hoppar inte pass. För hoppar man ett, så kommer man hoppa två. Och sen har man slutat träning. Så står det 15, då är det ner på marken. Orkar man inte köra passet, stretchar man. Mm. En plan. Ha en plan helt enkelt. Stort lycka till Josefin. Vi kommer hålla koll på dig. Och som du sa, Paolo, övningarna de finns också på tv4.se/nyhetsmorgon. Ja, du nämnde ju det så fint. Det. För du har gjort dem lite lugnare och finare så att man kan kolla på man dem. Man kan kolla ordentligt på det här och hänga med. Vad är det för jävla bild på mig? Ja, men det är som du tränar. Ser ut, Paolo. Ja, du får göra en förändring helt enkelt. Det kan vi inte göra här. Tusen tack. Tack så mycket, Josefin. Vi är strax tillbaka.